Kusingifte är fortfarande lagligt i Sverige och månggifte är också tillåtet vid speciella tillfällen med Socialdemokraternas politik. Med mig för att prata om det här så är Mikael Eskil Andersson som är Sverigedemokraternas civilpolitiska talesperson och riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Varmt välkommen till Riks. Tack. Och du sitter ju i civilutskottet och ansvarar för de här frågorna inom Sverigedemokraterna och har bra koll på den här frågan. Så jag kan väl börja med att fråga hur, hur ställer sig de olika partierna till exempel Socialdemokraterna till, till det här med kusingifte och månggifte? Alltså, kusingifte och månggifte hanteras ju som två skilda frågor. Eh, månggifte är en fråga vi har hanterat flera gånger tidigare. Egentligen, det till, kom först en utredning. I den utredningen så ville bland annat jag ha ett sista datum för när alla månggifter skulle ha upphört i Sverige. Det gick inte igenom i utredningen och det var ju till stora delar på grund av att Socialdemokraterna försvarade att man inte ville ha ett sådant datum utan man menar på att man inte kan ha retroaktiv lagstiftning. Jag menar ju kanske inte att det är retroaktiv lagstiftning att förbjuda att äktenskap att fortgå. Jag tycker det är lite mer som man kan jämföra med barnaga. Att det faktiskt är ett pågående nästintill övergrepp med tanke på att de kvinnor som ingår i månggifterna har sällan haft särskilt mycket att säga till om när månggifterna har ingåtts. Utan de är i underläge inom sina äktenskap. Mm. Och ett parti som har, som har vänt i den här frågan nu här nyligen är ju Centerpartiet, eller hur? Ja, alltså frågan är uppe just nu och kommer att debatteras uh, i uh, riksdagen också nu uh, och där är ju Centerpartiet uh, ett parti som har svängt väldigt kraftigt. Först gick de med på det tillkännagivande som vi förhandlar fram i civilutskottet som egentligen är vår motion då från Sverigedemokraterna som ligger till grund för det här tillkännagivandet och om att alla synnerliga skäl ska tas bort och att det inte ska finnas några skäl för att månggifte ska fortgå. Mm. Och Fram till justeringen så var man med på det, men under justeringen när vi kom dit så låg det ett nytt papper på bordet och då sa man från Centerpartiets sida att man inte längre stod bakom det här tillkännagivandet. Mm. Och då, I och med att man gjorde det så blev det ju att då ställer man sig istället på regeringens sida där man i praktiken säger att man inte ska göra något tillkännagivande. Nu är Centerpartiets motivering att man gjort det tidigare tillkännagivande men alltså, i så fall så finns det väldigt många tillkännagivanden som aldrig skulle göras. För ja. Det brukar ju vara så att man återupprepar tillkännagivanden när det gått ett år eller två mm. för att det fortfarande finns en majoritet i riksdagen och får påminna regeringen om att det faktiskt är dags att genomföra det här nu. Mm. Och jag tänker att Annie Lööf, Centerpartiets ju någon ordförande i SUF så var hon för månggifte. Kan det här vara någonting som kanske fortfarande ligger kvar i Centern? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt hur de tänker. Jag tror egentligen kanske det kan vara att man ser sig själv som regeringsunderlag och att man gärna vill sitta med i en kommande regering. Och Då är det ju bra om det finns färre tillkännagivande att behöva ta hänsyn till. För Det var ju inte bara det man backade på. Man backade på fyra stycken tillkännagivande som nu har liksom falsk majoritet och kommer att falla vid omröstningen så småningom. Mm. Mm. Jag tänker det här med, med månggifte, att det är vi tillåtet vissa fall. Man gör ju en, en bedömning. Men det kan ju inte ha varit ett problem som har funnits. Vi har ju inte hört, alltid hört om månggifte. Kan man säga att det här är ett, ett importerat problem till Sverige? Ja, det är det ju definitivt. Alltså, det finns ingen efterfrågan bland svenskar att gifta sig med flera stycken. De som lever i Sverige, som polyfamiljen och liknande, som lever i konstellationer med flera vuxna, de efterfrågar inte äktenskapet i sig. Utan då handlar det om att man bara lever tillsammans. Äktenskapen är ju personer som kommer utomlands ifrån, som har kommit hit och varit gifta. Det är ju dessutom inte tillåtet för svenskar att ingå i månggifte utan då blir det bigami och bigami är olagligt enligt svensk lag. Mm. Så det är bara tillåtet för folk som, som kommer till Sverige att ingå i månggifte i de här fallen? Det har ju varit så, sen införde man ju en lag där, som eh, förhindrar att månggiften består men de månggifter som fanns innan den lagen infördes de finns ju fortfarande kvar i Sverige. Mm. Och De månggifterna ville vi ju sätta ett sista datum för att de skulle upphöra. Mm. Slutligen, tror att många är chockade, folk som kanske inte är så insatta inom politiken och kanske speciellt inte jobbar som politiker, att de är chockade över att det finns folk men, som har men, flera fruar, det gör oftast som att det fortfarande är lagligt i Sverige? Ja Det intressanta där är ju att egentligen är det ju inte lagligt. Det var ju inte lagligt för svenskar att ingå omgifter, utan det blev ju lagligt för någon som kom hit och var gifta med flera. Och då, då gick man ju egentligen runt lagstiftningen. Och Jag tror att de allra flesta instämmer med att vi har den rätta linjen där, liksom att man måste upphäva de här. För det är en form av förtryck. Det är inte så att kvinnor är bestämmande ställning har själva valt att ingå tillsammans med flera män. Mm. Är det några andra partier som också vill att man ska ha ett datum när man upphäver alla de här månggifteäktenskapen? De som var inne på det när vi hade utredningen det var ju äh, Kristdemokraterna och Moderaterna. Äh, i, sen idag så tror jag inte framförallt det är vi och Kristdemokraterna som har drivit vidare på att vi borde ha ett äh, sista datum. Mm. Okej. Okay. Ja, där fick vi lite svar kring Kring månggifter, det verkar vara lite olika också för det är lagligt, eller eller har varit, eller fortfarande är lagligt att fortsätta vara inom ett, ett månggiftes äktenskap om man har kommit till Sverige, men för svenskar är det olagligt. Stort tack Mikael Andersson för att du var med här på Riks. Tack. Och tack för att ni har tittat.